Rispo, nuovo fusella in sto consistere se non volete. Nei rossis. Farutella la micche fina e ci piscano le mie di Camus. Il lato di osso micche. Io? Fine. Poi è fine, no? Con la... È fine. Io sì, ma che si vede? Man kan se ut här mot den stora hallen. Ser också en gammal byggnad där. Med hissmodell sedan av AMS-led. Tror jag. Jag ska lyssna. Harvest. Nu kommer den. Här nu var det fritt. Kolla, vad fint. Fin. Typiskt. Väldigt fin is. BD. Den tar 630 kilo, 8 personer. Det känns som när du ser hela den här. Kolla, man ser ut här mot gården. Fint. Väldigt fin så här. Lampan är rätt så fin också, den här guldgrejen runt om. Nu är vi på bottenvåningen. Nu ska vi kliva av isen och säga tack. Nu ska vi tacka. Nu säger vi. Då säger vi. That's it.